Ok, Ambro. Bosco di Berio. Oh, io stiamo a 6.7. No. No. So klar. Emil, aita silk. No. Hitta den. Emil. Ja. Jag kommer. Aj! Ja, vart var han? Okej, det är väl den klingen. Emil, ja, nu ska vi ta kylköj. Kör inte på den. Literally no. Come on, Alberto.
Vad menar du? Vadå? Nej, det flyger.